anledningen till varför det finns kolkraft i Tyskland som har växt så mycket, det handlar ju om att man där har beslutat sig för att avveckla kärnkraften, och då tvingas man för att ha någon form av elektricitet i Tyskland, som är ett fantastiskt industriland det också, som kräver mycket elektricitet. Ja, då krävs det att de har sin kolkraft. Och eftersom den inte räcker till då när de avvecklar kärnkraften, så måste de ju också importera gas från Ryssland. Så det är två dåliga alternativ när man avvecklar den klimatsmarta kärnkraften.